Är det då en positiv eller negativ korrelation mellan utomhustemperatur och energiförbrukningen i en villa? Ja, om utomhustemperaturen sjunker så blir det kallt i huset och då måste vi värma huset och då kommer energiförbrukningen att öka. Så när utomhustemperaturen går ner så går energiförbrukningen upp. Så här så finns det då en negativ korrelation. Så utomhustemperaturen går ner, energiförbrukningen går upp. Så svar negativ korrelation.